Hej och välkomna till en informell video om Eriksdalsskolans flyktingprojekt. Vi vet att vi har ett flyktingprojekt, men vad håller ni på med? Vi i Eriksdalsskolan hoppas att förse flyktingbarn med leksaker och kläder som fungerar för att höja deras livsförhållanden i flyktingläger. När och hur ska vi göra det här? Insamlingen kommer ske vid kafeterian mellan den 25 och 27 april, vid lunch och efter skolan. Du kan också hjälpa till genom att donera kläder och leksaker till oss som vi kommer sedan lämna in till Stockholms stadsmission. Hjälper du flyktingbarn och deras föräldrar. Tack för att du lyssnade.